Och mera skog nu. Framtidens kläder, batterier och klister kommer från skogen. Forskning och innovation kring skogen som råvara gör otroligt spännande framsteg för att hitta alternativ till fossila råvaror. Och skogen som råvara kan ersätta nästan allt material som vi annars använder oljan till. Just nu pågår världens största kongress runt forskning och utveckling inom skogsfrågor här i Stockholm. Men hur går det till? Från labb till produktion? Och hur ser riskaptiten ut bland investerare? Nu säger jag varmt välkommen till Fredrik Ingmarsson, programchef och ordförande för kongresskommittén som anordnar den stora kongressen. Välkommen till EFN Direkt. Tack så mycket. Det är några banbrytande innovationer och spännande forskning som pågår just nu inom det här området. Berätta. Ja, det finns många goda exempel. Jag sitter till exempel med en kavaj gjord av viskos. Träfiber, känd på den. Den är väldigt mjuk och fin i kvaliteten. Och träsidan expanderar snabbt nu på vad gäller kläder. Det är en stor marknad. Mycket investeringar i det. Vi har ligninbatterier på gång. Det är jätteviktigt för uthållig samhällsutveckling. Det är stora behov där som behöver lösas. Vi har också träbaserade limmer som kommer nu. Det är många stora aktörer som får satsa väldigt mycket på det för att få fram uthålliga limmer som inte är skadliga för miljön. Mm. Klister helt enkelt. Ja, klister. Mm. Till exempel i möbler används ju mycket. Många produkter. Jätteviktigt. Vi kommer i framtiden kunna vakna upp och titta ut från våra sovrum och genom glas gjort av träfiber. Av ligninet kan man framställa glas. Så det är rätt fantastisk utveckling. Ja, det är en fantastisk utveckling. Och det här kräver ju stora investeringar. Hur ser riskaptiten ut bland investerare? Hur ser förutsättningarna ut? Förutsättningarna, de traditionella jobbar, det är storskaliga investeringar inom på träindustrisidan. Massa papper och så vidare, sågverk. Här är ett jättestort intresse från samhällets sida, de olika investerarna, att gå in i de här delarna. Även på inom den traditionella skogssektorn så tittar man mycket på de här alternativen och stödjer den här forskningen för att ta fram nya lösningar. Mm. Hur går det till? Det är en lång tid. Det är på sikt det här. Hur lång tid tar det till exempel? När började man utveckla att vi ska få glas gjort av träfiber till exempel? Det är ju en lång process. Det är ju 10-20 år att komma fram till slutliga produkter. Men nu går det jättefort. Med den acceleration vi har idag så utvecklingen av de här på några år tar man fram nya produkter. Går väldigt fort. Man investerar så mycket och har sån kapacitet över hela världen att satsa på det här. Och Sverige är världsledande också och jobbar med nya ligninprodukter. Här satsar man på forskningen mycket. Mm, för det var min nästa fråga. Hur står sig svensk forskning jämfört med resten av världen? Den står sig väldigt väl. Vi är ju världsledande. Mm. På många olika områden, från skogsbruket ut i industrin. Det finns ändå utmaningar, förstår jag, inom det här. För att vi ska gå från ax till limpa eller från fura till glas. Jaha. Hur ser de utmaningarna ut? Man brukar prata om the value of death för nya innovationer. Och det är just när man går från demoproduktion, en mindre industri, till en lite mer större industri. Eller en pilotindustri brukar man kalla det, så går man till en demoindustri som är något större i produktion och där är det svårt att få investerarna att gå in och det är där man behöver stödet för att lyckas. Och det här börjar noteras i högre grad nu och man ser behovet och det är där man behöver stödet för att verkligen nå ut. Hur ser kunskapen ut bland investerare? För det krävs ju kunskap för de här stora investeringarna. Det är klart att det nya området går väldigt fort så här behöver man hjälp och stöd av forskarna och lyfta var behoven behövs. Och sen är det viktigt att investerarna vågar satsa, för det är osäkert med nya produkter. Det finns otroligt många exempel. Vi kan gå till kongressen och lyssna där. Det finns väldigt många fina exempel på innovativa lösningar. Lösningarna finns där. Men det gäller att våga investera i dem och hitta också att råvaran finns på plats, att marknaden finns på plats. Det finns förtroende och dialog och förståelse i samhället att vi behöver ta fram de här. Mm. För här är det kanske i vissa fall en obalans i dialogen där man tycker att skogen ska räcka till så mycket. Men då måste vi vara ärliga. Vi måste producera råvarorna någonstans. Och naturresurserna måste räcka till. De är begränsade. Mm. Vad behövs mer nu för att skogsindustrin då ska kunna utveckla de lösningar som vi behöver för den gröna omställningen? Förstås satsa på forskning. Det är ju det som gäller. Så att man har en bas, man har material och man ligger långt fram i sin gör framtidsanalyser. Och omvärldsanalyser och börja där och se vad samhällets behov är.
Så att man inte bara utgår från skogen, vad vi har nu. Och man är tungt investerad i stora industrier. Man måste titta ifrån vad samhället behöver. Och idag går svängningarna rätt så fort. Då är det tufft att jobba med de här långsiktiga investeringarna som man av tradition gör. Mm. Idag krävs det snabba, följa marknaden och verkligen känna av marknaden och veta att det finns en efterfrågan, för det är då man tjänar pengar. Mm. Till sist, vi har ju det här nu, vi måste ändå prata om ellagstiftningen som finns nu, som många tycker begränsar det svenska skogsbruket. Hur går snacket där ute? Det är ju att skogen ska räcka till så mycket. I den boreala norra delen av världen och norra Europa, där har vi en tradition. Vi är väldigt duktiga på skogsindustri. Vi utnyttjar resursen och tar fram nya produkter, råvaror. Medan skogen har en roll mer söderut, att ha rekreation och skydd är väldigt centralt där. På EU när de tar beslut så är det de som dominerar. Där det är flest folk som har mest mandat att ta beslut. Det vill säga vi kommer lätt ha svårt att nå fram med vår syn på skogsbruket. Och ta då de besluten där. Och nu är ju trenden, om man tittar på EU-lagstiftningen, man kommer minska den yta. Man vill polarisera det här. Man vill avsätta vissa områden helt för de ska orörda. Andra områden får man då använda mer för produktion. Det här är sannolikt inte vägen framåt för att bli lyckad. För ska vi kunna ta fram de råvaror, de behov som samhället har mot 2050 till exempel, som är temat för kongressen. Då måste vi hitta kombinationslösningar och ha en dialog och respekt för varandra. Och utifrån de värderingar och hur det ser ut i de marknader som vi har i olika områdena och hur ska världens befolkning försörjas med produkter i framtiden. Den diskussionen ser man inte mycket av. Nej, och samtidigt så har EU-lagstiftningen kommit till stånd av en anledning att den behövs ju också, ja, för att skydda skogen och mångfalden och sådär. Ja, den är viktig. Man måste ta hänsyn till alla, ha dialog och respekt. Men vi tittar på forskarna så ser man att det finns modeller för att kombinera det här. Mm. Och med den simuleringsmodell som finns idag, de verktyg, det går så snabbt, så har vi alla möjligheter att göra det här på ett väldigt bra sätt. Dessutom så mycket roligare att jobba med skog när man kan kombinera det här. Något som det behövs mer balans helt enkelt. Absolut. Du, stort tack. Innan vi slutar vill jag också säga att den här kongressen, spännande, det är ju den 26:e i sitt slag. Och det är motsvarigheten till skogens OS kan man säga. Berätta. Ja, det är det. Vi har satsat länge på det här. Jobbat sedan 2007 med det här. Och så går man in i en ansökningsprocess och de är femåriga perioderna mellan kongresserna. Vi gick till final 2013, sen 2017 gick vi till final igen och då vann vi. Så då fick vi ta hem den här till 2024. Det är långa spann, stora investeringar i det här. Men fantastiskt kunna lyfta skogens roll i samhällsutvecklingen och ta det till Sverige. Och Sveriges betydelse. Ja, Sveriges betydelse definitivt. Ja, stort tack för det, Fredrik Ingemarsson. Tack så mycket.